Nej. Ja, vi var utanför Lidköping och jagade bäver. Ja, fan vad roligt. Det var ett bra med bäver där. Ja. Fan, bäver, det vill man åka in till Lidköping och gå på Harris eller? Ja. Nej, men lite så. Tjena, Saga. Hallå, är det? Fan, en flock vilse jag ska jaga med idag, eller? Ja, det är bara storgalten vi väntar på, vet du. Ja, precis. Ja, är det bra med en då, eller? Ja, för fan. Puffran fick jobba hårt igår, vet du. Det är jag. Fin främmat, eller? Nej, då, jag var ensam. Men vilka jävla handtrallor, alltså. Mm. Jävla konnässör, vet du. Fan, var lite kul då. Jag hittade en ny amatör som är jävligt lik Anelikas lärare, faktiskt. Det är jag. Mm. Fan, är hon heter? Maria Grev... Gruvström. Ja, det är min sambo. Ja, jävla turfälla alltså. Fan, då får du börja gå på Anelikas kvartssamtal då. Kan du lägga in en stöt? Ja, precis. Tjuvkopplarna lite. Nej, men skämt att säga. Jag ska skicka en länk alltså, för det är fan slående alltså. Men grattis till jägarexamen. Ja, tack så mycket. Mm. Fan, du tog inte slut. Var det med Conny eller? Ja, det var lite fiffigt så faktiskt, för att morfar dog ju. Så att fick ju ärva lite vapen och sådär. Så att jag behövde inte ta examen om man säger så. Ja, vi får hoppas att Kalle Katt inte är ute i skogen idag. Ja, ja precis. Värsta fall för dem utan en kall. Ja, precis. Ja, gubbar, vet inte om ni har hört det. Bacon ligger inne på US. Tydligen någon form av matförgiftning som jag har förstått det då. Lissy hade ju hört från Hanses sambo då. Ganska allvarligt läge tyvärr. Jag har inte hört mer än så. Nej, tråkig historia. Det var ju Kibbe som hittade dem tydligen då. Nej, men han kom ju typ 2 minuter sent till bolaget då. Maggan är ju bomat igen framför näsan på honom. Så någon gång under kvällen där i alla fall så hade han ju satt i sig en flaska vesjankar då. Så att, nej men det är OS-pirat för hela balletten nu då. Så jag tänkte jag ska dra in en flaska tjejva som var lite plåster på svåren sen. Han kunde inte bara ringt, han kunde ringt mig och fått, jag har ju. Han ringde mig och bara när han var, men jag hade ju bara en platta om 70. Så jag började vid mitt med. Ja, fan det är ju lite djungens lag en lördag. Yes, ja, tråkigt. Jakten idag då. Vi skjuter dov, alla djur, vildsvin, alla djur, fast vi undviker ju suggorna. Och sen ingen älg. Och inget småvilt heller, Saga. Bara det finns 5G så är jag nöjd. Tommy, jag kom. Kom över på pingis och bilbanan sen. Ja, barnen, men fan mamma, kan vi ta dem? Kan vi köra lite man cave ikväll? Kom. Låter jävligt trevligt, men jag vet inte fan om jag kommer ifrån, vet du. Det är om jag lämnar in skilsmässoansökan i så fall, kom. Det har varit lite på gång några gånger, va? Kanske ska jag slag i saken, kom. Du vet, vi försöker hålla ihop det för barnas skull, kom. Ja, men barnen kommer bli skitglada. Kom. Ja, vi ska fundera på ett sånt här, väl, vem som behåller huset och så vidare. Vi har ju lånet... Radiodisciplin, gubbar. Ja, det är ingen som vill vara hos mig ikväll. Alla är välkomna. Klart slut. Närheten är awful gas. Hallå, är det? Tommy, kom. Tommy, jag kom. Du, var ligger? Vad hände?
Ja, bussen. Ja, den var stor. Ja, det var ju helt skor. Och mot resultatlöst från flesta av oss här idag hittills, men vi har en kille här som har skjutit sitt första vilt. Grattis Sagga till en duva. Hur gick det till? Sköt mitt i huvudet. Sten då flaxade ut och bara helvete. Satt ett fångskott. Satt ett till. Kom lite långt ner, bombskott. Och inte särskilt mycket kvar av fågeln, men vingarna finns ju kvar. Mm. Så du får bjuda Annika på chicken wings ikväll då. Ja, precis. Om du inte bjuder över fru Gruvström då. Ja, precis. Får en lite dipsås med. Ja, säger ni gubbar, på åt igen eller? Ja, på åt igen grabbar. Mm.